48 bestäm bas i tans area, så får vi pratar vi om den här area. Då har vi stort B, brukar vi använda där, bas i tans area. Så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerat med B. Så har vi radien, diameter 6 cm, så har vi 3,0. Upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Det exakta är 9,0 pi kvadratcentimeter. Och det är ungefär 99 pi. 28 kubikcentimeter. Kvadratcentimeter, inte kubik. Pratar vi om area. Okej, det här är A. B. Tar vi en annan penna. Mantelytans area. Så pratar vi om en rektangel. Med basen. Okej. Låt. Jag ska göra bättre. Jag ska bättre mig. Ja, det var inte så mycket bättre om man säger så. Så, lite bättre i alla fall. 7 är fortfarande höjden. Och vi har ju den här är omkretsen till cirkel. Så har vi ju D multiplicerat med pi. Så har vi 6,0 pi. Så mantelarea här, jag skriver inuti rutan nu då. Då har vi 6,0 pi multiplicerat med 7,0. Och det blir kvadratcentimeter. Så 6 gånger 7 är det 42,0 pi kvadratcentimeter. Och det är ungefär 40 pi. 125, 126 då. Kvadratcentimeter. Så. Sino då? Vad säger du om sin? Begränsningsarean. Så jag skriver totalarea. Därför de har använt totalarea där. I er en bok först. Då tar vi bottenarea som är 2 stycken. Alltså 9,0 pi. Och därmed mantelarean som är 42 pi. Och det här är kvadratcentimeter. Så har vi 18 pi. Och därmed 42 pi. Kvadratcentimeter. Så. Då blir det 50, 60. 60 pi blir det. Alltså 18 plus 42. Så får vi 60 pi kvadrat pi. Och den är exakta. Och ungefär är det 188 kvadratcentimeter. Jag har skrivit fel här, ser jag nu. Därför jag i min minneräknare har jag skrivit 40 pi, inte 42 pi. Så jag ska ta bort den här ungefär här. Det var bra att jag har skrivit rätt där i sidan. Men jag ska rätta den nu direkt. Så 42 pi. Och det är ungefär 132. Vad hade jag? Den pennan. 132. Kvadratcentimeter. Så. Men det är samma svar i C. Det är bara den i B att jag tog fel värde när jag matade in i miniräknare. Så händer det också ibland.